Hej och välkommen till den här genomgången om demokrati och mänskliga rättigheter med mig, Pio Särnema, för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Vad ser vi på bilden? För de flesta av oss så är bondelivet då ganska ovanligt. 1,5% av Sveriges befolkning är bönder, ungefär. Backar vi tillbaka till andra världskriget så var 40% bönder. Så för många av oss så är det bara 1-2 generationer tillbaka så har vi förfäder som är bönder, farfar, farfars far, morfar, morfars far. Och så här kan det se ut på landet. Det är en ganska modern bild här, även om vi ser torkat hö. Härsat hö, så kan man också se de elektriska banden här, va? Men demokrati och mänskliga rättigheter i Sverige, hur har det gått till? Ska jag inte berätta så mycket om. Men jag kan tänka att vi kan ta mycket för givet här i Sverige. Vi får öppet kritisera politiker, poliser och sånt som händer på skolan. Och vi lever i en demokrati där åsikter får brytas med varandra. Men tänk om vi bodde i Vitryssland eller i någon annan diktatur. Vitryssland som idag har bytt namn till Belarus, kanske möjligen på svenska. Eller Ryssland. Vad händer om man kommer med kritik mot politikerna, de som styr? Vad kommer polisen, hemliga polisen, och vad kommer arbetsgivaren göra liksom? Och vad kommer hända på skolan? I Ryssland får man inte säga att det är krig med Ukraina nu 2023. Ja, vad händer? Du kanske blir avstängd från skolan. Dina föräldrar förlorar jobbet. Kanske hamnar de i fängelse. Så demokrati är ju väl värt att ha. Och vad är sagt om demokrati genom åren? Abraham Lincoln, som är amerikansk president, säger: "Democracy is the government of the people, by the people, for the people." Så att demokrati är folkets styre, av folket, för folket. Och Winston Churchill, som var premiärminister i Storbritannien under andra världskriget, säger: "Democracy is the worst form of government, except for all those other forms that have been tried from time to time." Så inledningsvis så säger han att demokrati är ett hemskt sätt att styra ett land, men alla andra former att styra ett land är värre. En relativt okänd person, James Bovard, säger 94: "Demokrati måste vara något mer än två vargar och ett lamm som röstar om vad som ska ätas till middag." Och här pekar man väl ut något av ett problem med demokratin, att det kan finnas en minoritet, ett lamm, som då får lida av vad majoriteten bestämmer, vargarna. Och då kanske man som majoritet måste vara lite försiktig med minoriteter. För en demokrati är en opposition en nödvändighet, för diktaturen ett hot, säger en av våra böcker vi haft i samhällskunskap. Så oppositionen är viktig i en demokrati. Men i diktaturen så sätter man oppositionen kanske i fängelse eller hotar den då. För demokrati är ju ett möte mellan olika åsikter. Och ett kort litet citat: "Den som sover i en demokrati vaknar upp i en diktatur.
det gäller ju att vara lite alert. Så om man tänker att, ja, tar demokratin för givet, men inte gör någonting åt det, inte går och röstar, eller kanske röstar lite oförsiktigt, då kanske faktiskt demokratin röstas bort till slut, som den gjorde i Tyskland på 30-talet. Demokrati, två sätt att se på ordet. Demokrati kommer från grekiskans demos och kratos, folk och styre. Och vi säger ibland folkstyre istället för demokrati. Man kan se på demokrati som två olika delar, och då är demokrati som form eller funktion eller styrelseskick ett sätt. Och det kan skifta i olika länder hur demokratin fungerar rent praktiskt, hur val praktiskt går till, vilka olika titlar man har, om man har president eller statsminister, om man har monarki eller republik. Men det är bara ramverket för hur demokratin ska fungera i ett land. Och det kan vara val lite olika perioder. I Sverige är det val var fjärde år till riksdag, lands, region och kommun. Sen kan man tänka sig demokrati som livsstil och deltagande. Hur det är förankrat hos människor som lever i landet. Är man med i föreningar som har demokratisk styre? Som det brukar vara i Sverige. När man går med i hundklubben så har man en styrelse. Man har en omröstning om vilka som ska sitta i styrelsen. Man har ett årsmöte varje år. Man har alla de här funktioner som finns också i riksdag och regering. Så det speglar varandra. Och man kanske, frågan är om man är med i debatten. Om man tänker och fungerar demokratiskt i praktiken, vid köksbordet, i skolan. Om man får vara med, att man känner att man är med. Demokrati som ramverk eller livsstil. De demokratiska idealen är inte så enkla att förverkliga. Många av dagens demokratiska stater har varit utsatta för totalitära motrörelser. Det blir inte demokrati i en stat bara för att man bestämmer det. Demokratins spelregler måste inrättas och följas. Folket måste bekanta sig med det sättet att leva. Svårigheterna med att utforma och upprätthålla demokratin kräver en ständig debatt om dess innehåll, säger learnify.se. Du kan fundera på, är demokrati mest ett ramverk eller en livsstil för dig? Är det bara att gå och rösta var fjärde år? Är det det som är demokrati? Eller är det att vara med vid köksbordet och bestämma liksom vad familjen ska göra? Eller i skolan eller där du är. En annan fråga, kan en diktator bestämma att samhället ska bli demokratiskt över en natt? Jag tänker lite på hur det var på 90-talet när Sovjetunionen föll samman och många östeuropeiska länder skulle byta styrelseskick från kommunistisk diktatur då till, ja, någon slags demokrati. Det gick i några länder. Östtyskland gick jättebra. Polen gick bra, men idag kan man se lite svårigheter. Ja, Ryssland gick inte så bra. Kan en demokrati införa och välja diktatur? Och då vet vi att den kan det. Och demokratin i Sverige ligger två val bort, kan man säga, om folket nu vill det. Så kan man ändra grundlagarna med ett val emellan.
Direkt och indirekt demokrati i Sverige. Då är det två ord vi ska titta på. Direkt och indirekt, vad betyder det? Smurfarna röstar i smurfbyn. I'm voting for myself. I hate selves. Indirekt demokrati, det är det vi har när vi väljer våra representanter som styr Sverige i regeringen. Och de som bestämmer lagarna i riksdagen. Vi väljer ju till riksdagen och sen blir regeringen skapad utifrån det läget då. Och vi avsätter politiker om vi blir missnöjda i nästa val då. Eller om det kommer upp skandaler så kan de avgå av sig själva eller på olika sätt då. Direkt demokrati betyder att alla får rösta i en särskild fråga. Och då kan det vara nationella folkomröstningar eller också kommunala. Och i Sverige är de rådgivande, inte lagstiftande. Och direkt demokrati betyder alltså att alla med röstar om det man är. Alltså, själv berörd av. Så att om vi har en kommunal omröstning i Mullsjö kommun och som är min hemkommun, då är det ju bara Mullsjöbor som röstar i den folkomröstningen. Men nationell folkomröstning, då är alla svenskar med. Och det har varit 6 stycken. 1922 alkoholförbud, mycket spännande och märkligt. Kan man tycka idag kanske? Idag är det snarare tvärtom. Tyskland röstar och funderar på att kanske tillåta fler droger. Cannabis. 1955 hade vi högertrafiken som en folkomröstning. Och där röstade svenska folket nej till att byta högertrafik, alltså till högertrafik. Vi hade vänstertrafik som i Storbritannien. Och vi ville behålla det. Men eftersom en folkomröstning är rådgivande så kunde man 1967 byta sida. Så alla stannade mitt på natten en timme. Och så bytte man sida. Och så kunde man köra vidare med högertrafik då. Som vi har idag. Alkoholförbudet ska jag säga. Där var det ganska jämnt om jag minns rätt. Men nej-sidan vann så att vi har fortfarande förstås ett systembolag som säljer alkohol. 1957 tjänstepension. Kärnkraft 1980, om vi ska stänga ner den eller inte. Och då var det 3 linjer. Ja och typ nej och typ kanske. Det var lite oklart egentligen vad allt stod för. Förutom nej då. Men i huvudsak så röstade man väl om att så ville svenska folket att man skulle stänga ner kärnkraften på lång sikt när man hade ett alternativ. Mycket komplicerat det hela. Lite omdebatterat och frågan är, kan man 1980 bestämma om hur vi ska ha det 2023? Gäller det fortfarande? Jag tänkte som liksom moraliskt sett, kan man verkligen acceptera att kan man det? 1994 röstade vi om EU. Ska vi gå med eller inte med? För vi var ju inte med fram till 94. Men vi röstade ja. Med en svag fördel för ja då. Att gå med i EU. Så röstade vi om euron. 2004. Och då röstade vi nej. Ja, så. Så, och läs alltså den här alkoholförbudstiden i USA till exempel på 20-talet. Det är mycket spännande med allt som hände med Al Capone i Chicago. Demokrati, vad är demokrati? Ja,
Jag tänkte att jag ska visa ett recept. Vet du receptet på utantill på sockerkaka? Ja, man kan fundera på det och tänka på att ett recept för demokrati skulle kunna också vara att det ska innehålla någonting för att vara en demokrati. Precis som en sockerkaka måste innehålla vissa ingredienser för att vara en sockerkaka. Okej, vad bör en demokrati innehålla? Regelbundna eller återkommande val är ju bra. Så upphör valen så upphör väl demokratin kan man tänka sig. Var fjärde år har vi val i Sverige och det har vi lyckats hålla väldigt länge. Okej. Fri partibildning, det vill säga om kan man starta nya partier i Sverige? Och det kan vi. Och jag vill kanske visa det för dig. Jag känner mig lite osäker. Men visa på val.se så kan vi kika lite på hur valresultatet gick. Och då finns det något spännande här som handlar om övriga partier. Tittar vi här, det är svårt att se kanske. Men vi ser att det finns väldigt många partier. Min röst. 3 röster fick den. Sen kan zooma in lite. Fredspartiet fick 2 röster. Och det är väldigt små partier då förstås. Jämfört med de stora som får väldigt många röster. Socialdemokraterna får väl 100 000-tals röster. Och hur får man en... Hur blir ett sånt här lite pluttparti till då? Fattigmansparti till exempel. Ja, då skriver man på en blank valsedel på röstdagen till riksdag eller riksdag eller region eller kommun. Så skriver man sitt parti helt enkelt. Och just det här är riksdagsvalet. Då har man tagit en blank röstsedel. I det här fallet en gul. Och skrivit ett namn på. Så har man startat ett parti. Så enkelt är det att starta partier i Sverige. Men ni ser att det är svårt att få röster. Och det måste alla partier jobba för. Till och med också stora partier som Sverigedemokraterna eller Moderaterna. Eller för den delen Socialdemokraterna. Det är ett ständigt jobb. Alla kan starta ett parti. Och nummer 3 då. Allmän och lika rösträtt. Och det betyder ju att. Allmän är ju att både män och kvinnor får rösträtt sedan 1921 i riksdagsvalet till exempel. Ja. Och lika då att det är en röst per person. På 1800-talet så kunde man ha flera rösträtter. Allt berodde på inkomst och pengar. Det tycker vi naturligt är väldigt orättvist idag. En annan sak med demokrati. Receptet är valhemlighet. Man ska inte behöva berätta för någon vad man har röstat. Och i själva valsituationen så går man bakom skärmar och är lite hemlighetsfull. Fri opinionsbildning. Det betyder att man ska kunna få berätta om det här partiet då, som man tycker är så jättebra. Så att andra röstar på det. Och det är helt fritt. Med artiklar, reklam, valmöten, allt sånt. Och så och man kan prata om fri opinionsbildning också, yttrandefrihet. Det är också ett annat ord för ungefär samma sak. Då. Och det är så viktigt i en demokrati med yttrandefrihet. För har vi inte det, då är det tveksamt om det är en demokrati. Majoritetsprincipen. Betyder att vi accepterar valresultatet. De flesta vann. Och vi åker inte till Stockholm och slår sönder stan för att vi förlorat till exempel ett val. Sen så vill vi ändå bli styrda på ett rimligt sätt naturligtvis. Och det finns alltid möjlighet att demonstrera på fredliga sätt. Rättssäkerhet. Och då är det viktigt att polisen inte jagar oppositionella, alltså politiska motståndare.
Så att till exempel Ulf Kristersson, statsminister 2023, att han skulle få för sig att sätta socialdemokrater eller miljöpartister i fängelse bara för att de säger emot honom och demonstrerar. Då vore vi inte en rättsstat och då vore det tveksamt med demokratin. Demokrati när det blir svårt. Som ni kommer ihåg, democracy is the worst form of government except all those other forms. Nu är det lite bilder här då. Brexit och European Union. Det här är någonting som Storbritannien stod inför. Ska man fortsätta vara med i EU eller ska man gå ur? Och man valde ju faktiskt att gå ur. Vi hade ett grymt val mellan Hillary Clinton och Trump för några år sedan. Och ja. Demokrati är också svårt. Valdeltagande bör ju vara högt. I Sverige är det mer än 80% av svenska folket och de röstberättigande ska säga som röstar. USA är det bara, ja bara, men det är 50%. Och när är det för lågt? Blankrösterna då. De som egentligen betyder att jag vill rösta men jag tycker inte något alternativ är bra. Det är väl ungefär vad en blankröst betyder då. Den bör ju inte vara för stor då. Den andelen. Svårt är ju också att en del saker får man nästan gissa och chansa på. Ska vi gå med i EU var ju en folkomröstning och det är ju svårt. Är det bra eller dåligt att vara med i EU? Vi vet först efteråt egentligen. Det är svårt att sätta sig in i komplexa frågor och kan man överlämna det åt folket att bestämma? Man kan fråga frågan. Jag tycker kanske det ändå. Men man ser också när det gäller Brexit, när Storbritannien går ut ur EU. Där var det stora påverkanskampanjer. Och mycket känslor handlade om snarare kanske en goda argument många gånger. Och möjligen påverkade människor. Ja, för information inför val. Det gäller att hitta saklig, alltså faktabaserad information. Liksom. Och inte bara att det blir massa med känslomässig propaganda då, tänker jag. Sociala medier, YouTube och kan ju påverka mycket. Och inför valen har man nu varit lite orolig för att andra länder går in och försöker ställa till oreda och skapa polarisering inför valen. Då tänkte jag att jag tar en paus här så fortsätter genomgången i nästa del 2.